Bitches! Nej, just det, så säger man ju inte. Hej alla mina små fans! I dagens video sitter jag på Frejsas balkong. Ni ser bara mina händer. Ja, men så här är en trerads... vi ska spela tre rad helt enkelt. Så vill ni se, häng med. Nu kör vi. Och så här ser klockan ut. Vi kan visa stenarna. Så ser de ut. Och vi ser ut och kollar in med klang. Och där ligger min hund. Jag ser ingenting. Men, jo, ja. Ser du? Nej, jag ser ingenting. Vi kör. Okej, vi kör sten, sax, påse med som börjar. Sten, sax, påse. Okej, kasta det. Hur tänker de nu? I'm the winner. Då kör vi igen. Första upp till fem kör vi. Tre. Ja, första upp till tre. Sten, sax, påse. Boom. Hur tänker du nu? Så noll. Freja måste vinna nu två gånger. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Fuck. Fuck off. Du börjar. Ah, varför la jag inte där? Ah, jag trodde det var så snabbt. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Nu kommer det fan vara tufft här för dig. Nej. Fuck off. Fan alltså. Hur länge har vi? Sten, sax, påse. Jaha. Va? Jag har tänkt det. Ja, jag glömde. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Boom! Woo! Avgörande. Fan vad är det här? Du måste se hans hår. Han har valt. Så nu kör vi. Andas. Där är min. Men den ligger där. Jag flyttar den bara så att det skulle vara tydligare. Shut the fuck. Fan nej! Fan varför gjorde jag så? Ja, då har du tre nu. Vi kör ju upp till fem. Nej, tre. Nej, men jag vill köra till fem. Okej. Sten, sax, påse. Jag börjar. Fuck up den jävla bjävel. Hoppa kör. Oj, du kan vara lite försiktig. Så. Fuck up. Bitch. Bitch. Fan gör jag nu? Det kan bli så. Det kan bli så. Alltså du kunde ha lagt... Den låg ju där och du kunde ha lagt den där. Men du vinner ju inte. Jo, ifall du hade ju den där. Ja. Och ifall du skulle ha tagit den där, då skulle du... Men du kan ju bara flytta en. Ja men alltså, vad hade jag? Åh fan! Åh vilken jävla idiot jag har man kör. Nej men vad fan är jag för jävla idiot alltså? Det där är mina. Men vad fan. Tack. Du kan ju vara lite försiktig. Vad gör du? Jag nuddar. Kolla. Jag kan göra så här. Det låter jätteviktigt ändå. Vad hände här där? Det där är väl inte du? Det är smuts. Sten, sax, påse. Boga! Woo! Fuck.
4-4. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Fuck up. Och för fan inte vinna, för nu kommer jag förlora. Shut the fuck up, Buster, we could do nothing. Fan, tänk du. Vill du läsa? Jag väljer. Ja. Och då väljer jag att läsa. Och då väljer jag att göra. Vill hon göra så? Och du väljer så väljer så. Då vann jag. Nu är det 4. Nej, jag har 5. Nej. Jo. Jag körde 5,5. Okej. Det betyder att man måste vinna. Okej. Nej, nu kör vi avgörande. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Fuck up. Hon kommer vinna. För oftast är det så. Vad tänkte? Kör då. Shut the fuck up, bitch. Shut the fuck up. Kör. Bambare. Boom, bambare. Boom, bambare. Woohoo. Raka. Woohoo! Hon vann. I am the winner of the winner. Och nu tänkte jag avsluta videon med, jag ska bara lägga upp det här snyggt igen. Så att ni skulle få se lite utsikt. Så häng med. Nej, varför måste jag? Så här ser det ut. Lite så. Där är våran skola. Lite skolgården så. Här nere är bilar. Här går Frejas katter ner. Freja, din bikini ligger där nere. Här är ett hus. Här är också ett hus. Här var vår kompis Anja. Ja, men det var väl lite utsikt. Ja. Så att jag hoppas att ni älskar den här videon. Och kommentera gärna. Gillar den här videon. Tumma, tummar upp. Och prägga med er gärna. Det kommer snart en video när jag knäcker ett äggjävel i mitt huvudjävel. Ja, men då kör vi då. Eller vad så då? Ja, men då avslutar vi med puss och kram. Hejdå.